Idag ska jag. Ja, hej. Och du till Just nu är vi på väg till tunnelbanan och vi ska åka till Slussen och träffa Egon. Och sen ska han visa oss var det ligger, för vi har ingen aning. Och vi ligger typ lite efter, vi gick lite sent. Gjorde vi? Ja. Så vi får gå lite snabbt nu. Springa. Vi trodde vi skulle komma för sent, men det var Egon som gjorde det. Och Manfred ska också med, så vi väntar på dem alltså. Och så kommer de inte. De har skrivit kanske. Vi får sätta panik. Man ska inte låta damer vänta. Nothing, förutom det där för 6 minuter. Alltså gud. Ja, man kan inte... Hallå? Hej, vad är ni? Uppe på Slussen? Det var Egon. Alltså vi är uppe på Slussen. Men ska vi ut? Ja. Hjälp! De är så himla läskiga. Ja, där är de! Hallå! Men hallå, vi är... Ska vi ner igen? Ja, det ska vi. Vi ska till Mariatorget. Jaha. Nu har vi kommit fram. Nej. Nu går vi in. Okej, okay, ja, vi skulle in. Här finns det ju spegel. Jag Rebecka. Det där. Popcorn. Okej, okay, jag ska kolla runt lite. Jag ska snart. Ska vi gå in igen? Yay! Nu ska vi försöka mingla. Hur länge ska vi mingla? Alltså, hur länge till? Typ 20 minuter till. Wow! Vi är jättebra på mingla. Ja! Verkligen! Det är som... Vad gör vi nu, Rebecka? Vi väntar på att vi ska öppna och att de ska hålla på tal. Höger om vi kan. Nej, nej! Det går inte det här. Hur länge satt vi under kvällstolarna? Alltså, en timme minst i alla fall. Visst gjorde det ont i... Ja. Det blev jätteont. Det var massa människor som har pratat, typ så här såg det ut. Seeing this room full of people is absolutely amazing. Vad vill du mig? Now these people are going to talk about näthat. Och det kollar vi på i 2 timmar och nu gick vi in i en jättekult rum och här kan man vinna massa kameror, man kan vinna, vad kan man vinna? Man kan vinna choklad, man kan vinna godis, man kan vinna. Ni bryr er inte för ni kommer bara bli sur för att ni inte kan vinna det. Ni är oklart vad man ska göra, men jag tror jag ska ta lite kanongodis och skrämma upp mig så att jag har chans att vinna den där. Jag är så taggad, jag kommer vinna det här, eller inte, för jag vinner aldrig. Inte jag heller, jag men ändå. Nu ska jag vinna. Om jag inte vinner kommer jag besök. Nu är jag och Rebecka på toa, för vi känner att vi får gå på toa och jag måste verkligen gå på toa, men jag ska säga det snabbt. Nu ska vi i alla fall äta, va? Ja, vi ska äta mat! Yay! Men Rebecka, nu får du inte filma, för jag ska på toa. Och just det, jag fortsätter jag filma. Nu ska vi äta. Nu ska vi äta. Och sen ser det ut. Vad heter det? Fågelvink. Ja, ja, jag tror det. Ja, jag tror det. Jag har inte tagit, men jag tror det. Me likey. Nu klarar jag inte av att filma, för jag kan inte sortera det här själv. Okej, hej då. Nu äter vi! Nu är det så att det är gratis godis här. Det tänker inte jag missa. Jag filmar. Jag filmar. Okej, jag tar för mycket. Alltså, alla ska ju ha. Vi på oss coola solbrillor som vi fick från Mediamarkt. Åh gud, ingen produktplacering, men jag gjorde typ det. Det är finska människor här och jag känner att jag kan prata med dem. Ja, ska jag gå och prata eller stör jag? Ja, jag stör, men vi kör på det. Så har jag där suomeksi. Suomeksi? Ja. Me olemme Suomesta ja me ei osata ruotsin kieltä. Toisaalta hän ymmärtää sen hyvin, mutta te ette. Opetelkaa suomea. Siis näin päin sen oikeesti pitäisi olla. Ruotsi pois ja kaikille suomea, koska onhan tämä nyt ihan selkeästi parempi. Hänkin nauttii tästä niin paljon. Yeah. Niin miksi te teki? Nu har vi också en TikTok och Segway. Wupupsam. Wupup. Jag kan be dem filma. Ta det lugnt. Oh my god, vi är... Bromsa in. Bra, hur kändes det? Det kändes skitkul. Ja, vad bra. Var jag bra? Var jag duktig? Ja, jätteduktig. Sam, var det kul? Ja. Ja, vi var skitduktiga. High five. Jag körde nyss det här spelet. Så Filippa ska köra nu. Och det är ganska bra tycker jag. Nu ska vi bli typ fotade. Tror vi. Nej, jag är så bekväm framför det där. Nu startar en hockeyturnering. Wow!
Tagning, action! Hej och välkomna till Sverige! Så jag kommer filma lite sen. Jag har vunnit rätt så mycket grejer. Så jag är glad. Nej men vi kan söka till Idol nästa år. Ja! Ja! Nu ska vi stå här ett tag och sen ska vi gå tunnelbanan. Ja! Men vi vill stå här för att det är inte kul hemma direkt. Hej Manfred! Hej Pisa! Du kommer stå hela tiden! Ja men det är roligt! Så vågar du bara! Ja men det är roligt! Så taskigt! Nej då! Okej, nej då, du är jättesnäll! Ibland. Okej, vad är det jag sa? Alltså. Nu har vi verkligen hört och sett när du sjunger. Alla kommer bara, höra en massa videos kan du, när du sjunger. Kan du alla kommentera? Mamma. Mamma Manfred. Alla kommenterar mamma Manfred. Kul att ni kollade på Beas liv. Det här är ett hejdå. Men först och främst så ska ni gå in på min kanal Philip Winter. Vilken nu det är. Sök på Philip Winter. WTH och F på Philip. Ja, ja, ja. Tack Philip. Jag vet inte sluta videon, men jag måste bara säga det här. Jag fick så där mycket glass. Det kändes bra, det var bara det jag ville säga. Hej då!